Hej och välkomna till veckans avsnitt av DJ-TV. Daniel och Johanna pratar litteratur. Och Tage kanske också pratar, vi får väl se. Jag ska ju göra det. Ja. Du sitter snett. Ah, ja. Den här veckan hade vi tänkt att vi skulle prata om antologier. Ja, egentligen med anledning av att vi båda håller på att skriva en text till en skönlitterär antologi som förhoppningsvis kommer att komma ut någon gång. Ja, precis. Där vi båda har blivit ombedda och medverka. Och då började man ju tänka lite grann på det här. Eller vi började prata om hur många antologier som har poppat upp de senaste 2 åren egentligen. Ja, alltså det är ju möjligt att det har varit så här alltid med att det är mycket antologier. Mm. Men först nu på senare år som jag har börjat tänka på det i alla fall. Mm. Och det är ju väldigt, alltså grejen är att det känns ju som att, eller det finns några saker som slår en, dels att det kommer väldigt många antologier och sen också att det är ganska mycket samma människor som skriver om. Ja, det kan man väl säga. Vi har några antologier här, till exempel Könskrig, sen den här intressanta Postens beställnings någon där, 00-talet, alla de här har ju till exempel, så rätt lika, många gemensamma medverkande. Och sen också en som jag inte hann ta nu, men den här journalistantologin som ja, just det. Har redan varit här, sagt hej och passerat, eller vad den heter. Ja, så är det väl, just det. Någonting långt. Ja. Och då kan man ju ställa sig frågan, varför kommer det så mycket antologier? Och varför är det lite grann så att det är samma namn som figurerar i alla de här antologierna? Alltså, jag brukar ju säga lite skämtsamt när jag pratar om PR och sånt och hur man ska jobba med marknadsföring, så brukar jag säga att det inte är så svårt därför att journalister är väldigt lata och de går aldrig särskilt långt bort från sina invanda hjulspår, utan de går till dem de känner eller känner till. Och så tror jag är i fallet, antologifallet också. Det liksom är en journalist får en förfrågan om att vara redaktör och så går man ut till sin närmsta bekantskapskrets. För då går det fort och enkelt och man vet vad man får. Frågan är ju hur långt räcker, eller hur långt utsträcker sig de här antologierna? Liksom? Är de till för, eller blir det så att de bara blir till för de närmast sörjande? De som är liksom i samma lilla bubbla av människor och sådär liksom. Jag tänker till exempel som med 00-talsantologin. Jag menar, det var ju ganska mycket snack om den när den kom i december och sånt. Eller det var lite så här, det bussades om den i vissa kretsar i alla fall innan den kom. Men har du något prat om den? Sen tystnade det lite grann. Och det som jag också tycker är intressant med just den här, det är ju att den faktiskt, den kom ju till och med ut innan 00-talet var slut. Vi sammanfattar saker och ting redan innan de har rum. Jo, fast det har jag för mig att det, ändå, att det var en del som poängterade i recensioner och sånt också. Mm. Att det till och med kanske på något sätt var lite typiskt för 00-talet. Ja, visst kan det vara det. Men det är också lite typiskt egentligen tycker jag. Eller det sammanfattar rätt bra den här antologitrenden. Att vi har sån iver att vi ska sammanfatta allting. Och det ska gå väldigt snabbt. Och att det är därför någonstans som alla de här antologierna kommer nu. Mm. Därför att det är det som är närmast bloggformatet, kan man nästan säga ju. Ja, jo, nej, men ganska korta texter, många liksom snabba medverkanden och det ska gå fort att reflektera över något samtidsfenomen egentligen. Och det handlar ju väldigt ofta om just såna här saker som som Posten står återigen den här någon där, om kommunikation, om framtiden, om nätet. Då verkar antologin vara ett bra format därför att det går väldigt fort att skriva eller sammanställa en antologi. Mm. För alla jobbar ju parallellt samtidigt med sina texter. Ja, och de är oftast väldigt billiga också. Mm. Alltså grejen är att ofta när man ställer upp i sådana antologier så får man ju knappt betalt. Nej, men det är ju 00-talets gissel, allt det här gratisarbetandet. Ja, jo, men och det verkar vara faktiskt särskilt flitigt förekommande just i antologi. Just för att det är liksom så här, men du ska bara skriva en text och det är ju såklart roligt att få vara med i en bok. Mm. Och den får kanske stor spridning. Det är bra PR för dig att synas i det här sammanhanget. Mm. Jada, jada, jada. Så det är liksom, det är lite intressant för att den här veckan har jag sett på Twitter att det har
pratats en del om en kommande antologi som jag inte riktigt vet vad det är för antologi. Det har inte skrivits rakt ut, men jag såg bland annat att Andreas Ekström skulle vara med i den. Och det är några till, så jag antar att det handlar väl också om framtiden och om internet. Ja, på något sätt. Och det var så lustigt för att då såg jag även att Isabel Hadley-Kant twittrade om det här. Och hon var sådär, ja, jag skulle jättegärna ha varit med, men jag hade inte råd. Nej, och det handlar väl om att just att man väldigt sällan får betalt, eller man får i alla fall väldigt lite betalt. Ja, det motsvarar inte den tid man måste lägga ner helt enkelt. Nej, visst är det intressant, men det finns ju också andra typer av antologier som också som blir rätt vanligt och som väl någonstans kan man väl få säga, nu har vi inte den hade ju varit annars fint att manifestera med, men Andres Loppos gigantiska textbox, ja, just det. Det är ju också Andres en antologi, eller som typ den här Linda Skugges samlade krönikor från 1000. Lindas bästa värsta krönikor som kom för något år sedan. Mm. Det är ju en annan typ av antologi också, att man släpper sina gamla texter i bokform. Ja, och det är ju såklart ett väldigt billigt sätt också. Jag menar, det är ju en, jag menar, då återanvänder man gamla texter liksom. Ännu paketerar bättre. Dem, ja. Kan förhoppningsvis tjäna lite mer pengar på dem. Men sen kan man göra som i den här som du är med i, Röster i Gästrikland, där du har ju ett utdrag i din bok. Ja, just det. Det är min första roman. Och det är väl egentligen i den här överlag, därför att det är författare som... Ja, alltså det där var ju en bok för allas landskapsserie. De gick ju igenom alla landskap i Sverige och plockade ut författare från landskapen. Men det är ju också ändå intressant just, för där har man ju tagit texter ur romaner i vissa fall. Mm. Som ju också är lite mysigt, för då får man en bra, det är som sneak peek på den riktiga boken som man får liksom lust att läsa. Ja, och det ska ju vara ett tvärsnitt av regionen eller liksom platsen. Det som jag tyckte var, som jag tänkte mycket på när jag läste framförallt Petra Östergren var redaktör för F-ordet mot en ny feminism som kom för något år sedan. Och den tyckte jag var intressant för att där var det en eller ett par skribenter som jag kände till och det var därför jag ville läsa antologin. Men sen fick jag en oerhörd mängd skribenter på köpet som jag inte annars vanligtvis läser, och där jag fick prova mina åsikter väldigt mycket. Och det tycker jag är väldigt roligt och intressant när man läser antologier. Att du får ju en massa på köpet som du kanske inte skulle ha valt. Och därmed så utmanar du ditt läsande också lite grann. Ja, nej men visst. Och det är ju det man får hoppas att antologier ska göra. Mm. Och att det inte bara blir så att det ska vara en liksom... Vi och våra kompisar som skriver, för vi tycker likadant allihopa. Ja, nej men för det är ju faktiskt en grej som är lite dåligt med den här typen av antologier. Att det blir ju väldigt mycket så. Det blir väldigt lika röster. Man skriver i någon slags unisont gemenskap. Eller liksom nästan som att man på förhand har bestämt. Ja, men så här mysigt, roligt, finurligt, häftigt, argt, bråkigt ska det vara. På något vis. Och alla har ungefär samma bakgrund och samma inställning och rör sig i samma kretsar, och då händer det inte så mycket egentligen. Det är roligt och mysigt och jag tycker det är kul att läsa för jag känner igen mig själv väldigt mycket, men jag blir ju aldrig särskilt upprörd eller utmanad eller så det är lite tråkigt. Kommer det att komma någon ny antologi då som kan göra ett sånt liksom genomslag i vårt samhälle som Fittstim gjorde? Det tror inte jag faktiskt, inte. Jag tycker att om man tittar på till exempel nu då Könskrig. Alltså, ja, som skulle vara en sorts Fittstim 2 när den kom. Och det tyckte väl jag att på ett sätt så blev det väl lite så. Jag kommer ihåg att jag var väldigt förtjust i den här när den kom. Och jag tyckte också att den hade en del intressanta grepp. Men jag tror aldrig att... Alltså sen så tror jag att det är svårt att bli så förbannad igen på något vis. Mm. Och kanske hade inte Fittstim heller blivit så... mycket om inte det brevet från Frundell hade varit. Nej, visst. Jag menar, nej, men det måste ju till något sånt där. Det måste ju finnas en krydda på något sätt som skapar en debatt också. Mm. Som håller i sig och drar upp den i det allmänna medvetandet. Mm. Liksom. Så, och just den där bråkiga rösten behövs ju i en antologi. Annars blir det väldigt slättstruket och då händer det ju inte så mycket. Nej. Sen så måste vi ändå säga att jag menar, alltså, nu har vi låtit oss ganska kritiska mot den här antologin. Men jag gillar den. Ja, det fanns jättemånga bra texter i den. Ja, absolut. Jag håller helt med. Det var jättemycket som, jag menar,
mycket popkultur och sånt där som jag missar. Men ja, vi säger hej då för den här veckan och återkommer om 7 dagar. Adjö!